Det är ju ganska lustigt hur en idé faktiskt kan uppstå som sen blir en hel bok. Idén till den här novellsamlingen, Kläderna, den kom till mig när jag satt på tunnelbanan. Och jag såg en kille som var klädd i en väldigt speciell jacka. Den var glansig och det var blommor. Jag tror till och med det var fåglar på den. Men han såg liksom inte ut som en kille som skulle ha en sån jacka. Så att jag började liksom fråga mig, varför har han köpt den där jackan och hur gick det till och hur tänkte han? Och det blev liksom nästan en novell. Sen blev det inte någon berättelse av just den idén. Men det var upprinnelsen till att jag tänkte att ja, men man skulle kunna skriva en novellsamling. Där det figurerade ett klädesplagg eller flera som var betydelsefullt i varje novell. Så började det. Och det här med kläder, det har ju så himla mycket med identitet att göra verkligen. Jag kommer ihåg när jag och min kompis var i tidiga tonåren så brukade vi klä ut oss. Och hur det på något sätt blev en ny känsla och man blev liksom nästan som en ny person som upplevde saker och ting på ett annat sätt beroende på vad man hade iförd sig för kläder. Och jag har ju alltid gillat att leka med identiteter även i vuxnare ålder än så. Så att har nog varit lite grann av en teaterapa som man kan se på de här fotorna också. Och det är ju som att kläder är en tung markör i vardagen också. Jag menar, varför känner man att man måste ha på sig ett visst plagg i en viss situation? Hur blir man bemött liksom, och så vidare? Vilka fantasier sätts igång? Ja, i alla de här novellerna så figurerar ju kläder. Det hörs ju på titlarna också. Till exempel vit hatt, svart hatt eller kappan eller ömsa skinn. Så vem är man i svart i en svart hatt? I synnerhet när någon har beskyllt den för någonting ondsint. Och varför är det så hemskt för Martin när hans gamla mamma plockar fram sin gulnade brudklänning? Och varför vill den där karen som raggar upp Katja på gymmet att hon ska ha höga klackar? Och varför blir det ett problem för Golsson? Som är gravid, att hon fixerar sig vid en feklänning av guldlamé till en liten flicka. Och vad bor det för pinsamma minnen i den där gamla kappan som jag inte kan kasta? Och är det så när livet har pågått tillräckligt länge? Att man kan känna att till och med kroppen är ett slags kläder som man kommer bli tvungen att lägga av till slut? Jag tänkte jag läser lite grann. Här är en gammal klädtokig kvinna som i slutnovellen Ömsa skinn tänker kring sina gamla minnen av kläder. Och vi vill likna fjärilar, blomster. Vi vill likna pantrar, påfåglar. Och ibland vill vi vara osynliga, dolda i kamouflage. Och ibland tvingas vi vara det. Och blomstra i stängda rum eller i våra egna huvuden. Vi vill vara pioner, svart vallmo, papegojtulpaner, karameller, skalbaggar, havets silverstimma av fiskar, regnbågar, konfetti, polkagris, blod, marmor, svart onyx, lagun, molncitron, regnvåt asfalt, vridna gammaldags bonbon, frostkristaller, cellkärnor, konjak, tapet, strössel, tempel, faraon, förgätmigej, filmis, filigran, snödrottning, ormprins, segelbåt. Ja, alla världens mönster, symboler, drömmar, fraktaler. Det är underligt vad som stannar i minnet. Vad som står fram som viktigt eller mindre viktigt efter många år. Jag såg dig, Ulrika, på Åhléns igår. Först kände jag inte igen dig alls, men sen upptäckte jag morsen vid mungipan. Födelsemärket som genom att heta mors blev annorlunda och bättre än alla andra födelsemärken.
Då föll du på plats och jag såg att det faktiskt måste vara du, även om du inte var dig särskilt lik i övrigt. Man tvingas begripa att 47 år är en lång tid, i min spegel också. Sen går huvudpersonen över till att beskriva hur de var skolkompisar för så länge sedan och hur denna Ulrika och hennes kompisar visste precis hur allting skulle vara, medan min huvudperson insåg att det var bäst att tiga om en hel del saker som intresserade henne själv. Jag hade till exempel ett alltför rikt ordförråd som man kunde skratta åt. Dessutom ägde jag en dammig Barbie-samling och ingen kassettbandspelare. Och därtill ett tätskrivet kollegieblock med fantasier om skogsrået och den ensamme kolaren. Jag var ofattbart gammalmodig, kanske för att jag hade brukat bo på landet hos min mormor och morfar ibland. Jag visste oanvändbara saker, som namnen på olika vilda blommor. Du och Gunilla och Lena, ni visste väsentliga saker, som att det fanns olika sätt för en tjej att vara tilldragande på. Och vad de sätten hette. Man kunde vara söt, snygg, sexig eller så kunde man ha det. Och så kunde man vara fulsnygg. Ni kunde diskutera de där kategorierna i timmar, minns jag. Och vända och vrida på vad ni själva kunde tänkas kvala in. Ni hade alla kläder man måste ha. Crushlackstövlar, korts, gul och blå jeans, sammetskappa och byxdress. Det var sommaren mellan 8 och 9, år 1970. Och det som min huvudperson minns bäst från den sommaren, det är när hon fick följa med Ulrika och hennes kamrat Gunilla till Gunillas föräldrars landställe, liksom lite på nåder så där. Ulrika och Gunilla, de har börjat kalla sig för Ullis och Gullis och de tycker inte att det är jättekul på landet. Jag fortsätter läsa. Efter att vi hade tjuvrökt bakom vebon och bränt oss på nässlor föreslog Gunilla att vi skulle snoka lite i hennes stora systers rum. Det tyckte jag också lät spännande. Men om vi hade hoppats att det dolde sig något hemligt och graverande i det där rummet, som spår av droger eller någon dagbok med sexskildringar i, då blev vi besvikna. I rummet fanns en säng, en IKEA-spegel, en jättestor klädkoffert och en antik provdocka som det hängde en solhatt och lite annat på. Systern själv kunde vi se på ett svartvit foto som var några år gammalt. Hon hade en kort klänning i uppmönstrad frotté. På hyllan i sängbordet fanns franska och engelska böcker. Längst upp låg en som hette The Adventures of Don Juan. Gunilla sa att den handlade om någon som fick hallisar av en kaktusdrog. Hon lät som om hon visste precis vad det rörde sig om. Vi tittade i kofferten. En doft av myskparfym slog upp från kläderna. De kunde vi prova, föreslog Gunilla. Ja, vad ni tog på er, det minns jag ärligt talat inte alls. Men jag kommer ihåg att det fanns en hel lång bomullsklänning med broderier. Den var egentligen finast av alla plaggen, men den var solgul. Och din fotomodellkusin hade inskärpt i dig att en perfekt blondin inte borde klä sig i gult. Gunilla var också blond, nästan kritvit i håret. Så det var jag med mitt mörka, otyglade hårburr som fick sätta på mig den broderade långklänningen. Den kändes genast behaglig och överraskande len mot huden. På provdockan hängde en massa halsband och dessutom en lång, tunn indisk sidensjal. Som du sa var smaklös eftersom den var brokig i en massa okombinerbara färger. Jag tror det var Gunilla som föreslog att jag skulle knyta den om pannan. Så blir du en hippie, sa hon. En hippie? De hade man hört talas om och sett dem i tidningar och på tv. De lyssnade igen på musik eller spelade själva instrument när de inte var upptagna med att röka hasch och ligga med varandra hur som helst. Och de hatade krig och skulle rädda världen med peace and love. Min pappa avskydde dem. Han blev arg bara han hörde talas om dem.
För han var familjeförsörjare och förstod vikten av plikt, ordning och reda. Hippies. Hur trodde de att samhället skulle fungera utan regler? Det skulle bli som i Charles Mansons villa. Jag hade redan hängt några långa gulmetallkedjor med pärlor om halsen. Nu knöt jag sjalen om pannan och såg mig i spegeln. Pannbandseffekten, klänningen, halsbanden och det spretiga stora håret. Minsann, var det inte en hippie där? Bara att komplettera utstyrsel med kajal och ett pismärke på kinden. Du grimaserade lite först, men sen knöt du också något slags pannband. Det var väl då som Gunilla plötsligt kom på idén. I ett gammalt torp nere vid sjön bodde det sedan en tid tillbaka en konstnärinna som nog var en riktig hippie. I alla fall såg hon flummig ut, sa Gunilla. Så du och jag kunde ju gå dit, föreslog Gunilla, och låtsas att vi var ute och liftade. Själv kunde hon inte följa med eftersom konstnärinnan skulle kunna känna igen henne. Så hon, Gunilla, skulle vänta någonstans och sen kunde vi rapportera till henne hur det såg ut hemma hos konstnärinnan och om det var något misstänkt eller konstigt på gång i det lilla huset. Det tyckte faktiskt både du och jag var en alldeles strålande idé. Jag kommer ihåg att jag var genomströmmad av en djup och helt ny känsla av njutning när vi var på väg längs landsvägen en liten stund senare, med varsin kasse i handen för att se mera ut som liftare. I själva verket hade jag känt mig helt betagen ända sedan jag såg hippien i spegeln. Det var något som hade hänt, en transformation. Ljuden, dofterna och solvärmen kändes fullständigt annorlunda. Och om jag nu så långt senare försöker förstå vad som hade förändrats, så var det som om allting med ens var välvilligt inställt. Ja, så var det. Och det var inte precis en känsla som jag var bortskämd med. Jag var van att gardera mig och upprätthålla en viss distans och att alltid försöka förstå hur jag borde uppföra mig. Nu var det som om någonting hade släppt sitt grepp. Och inte bara jag, utan allt omkring mig hade förändrats. Vindens sus i träden var ett hemligt språk, urgammalt och tröstande. Insekternas surr lät som läkande musik och dofterna gjorde mig nästan lite rusig. Dessutom hade jag tagit av mig sandaletterna och gick barfota på den släta, heta, oasfalterade landsvägen. Och om det ibland blev lite väl hett mot fotsulorna, kunde jag ta några steg på de svala grästuvorna vid vägrenen. Faktiskt kändes det som om jag vandrade på en stor, varm, levande kropp. Och det var som om solskenet sökte sig till den gula klänningen på ett särskilt sätt. Tyget rörde vid min hud som om även det ville mig väl. Nästan som om det smekte mig. De långa halsbanden klirrade vid varje steg och känslan av pannbandet påminde mig hela tiden om att jag hade blivit en annan. Fri och oförvägen gick jag där. Jag kände mig omhändertagen. Jag visste inte av vad. Och så var vi framme vid en ljus, gles skog där vägen bestod av sand. Där var det ännu skönare att gå. Sanden var sval och obeskrivligt mjuk och runt oss lekte ett flimmer av ljus och skugga. Du och Gunilla, ni tjafsade säkert om något, men jag lyssnade inte. En bit in bland träden delade sig sandvägen. Gunilla skulle stanna där och vänta på oss. Hon talade om hur vi skulle gå för att komma till den mystiska konstnärinnans hemvist. Om hon inte var hemma kunde vi ju snoka och palla äpplen eller något annat, sa hon. Kanske sno någon liten mystisk sak som tydde på ett och annat. Och om vi hittade cigarettfimpar skulle vi självklart ta med oss dem. Kanske kunde det finnas hasch i tobaken i så fall. Jag minns inte hur själva huset såg ut, men det var väl ett vanligt gammalt torp, antagligen lite förfallet. Utanför stod en skraltig skåpbil med målade mönster på, det kommer jag ihåg. Konstnärinnan och en manlig hippie satt på en filt utanför huset. Efter alla dessa år kommer jag precis ihåg hur hippien såg ut.
Du minns honom säkert mindre väl, för det hände ju något sen som fick dig att ta avstånd från honom. Ja, avstånd tog du väl omgående förresten. Det hela röran där. Och det hade kanske jag också gjort om jag inte hade varit transformerad redan. Som jag minns det hade hippin långt, mörkt hår som var lockigt och skägg och stora bruna ögon. Och han var liksom mild och luktade sött. Han hette visst Tom eller möjligen Bill. Och han var amerikan. Konstnärinnan som hade långt svart hår skrattade och sa att han minsann förstod svenska men vägrade tala det. Du pratade så gärna skolengelska med honom, eller gjorde du inte det? Jo, du sa säkert, we have come a long way, we have lyftat från Gnesta. Konstnärinnan frågade vad vi hette, men det kunde vi ju inte avslöja. I varje fall blev vi inbjudna och fick mystisk hallonsaft. Inne i huset var det minst sagt ostädat. Din mamma skulle ha skrikit högt. Det luktade av något som kanske var rökelse, blandat med matos och ingrodd fukt eller möjligen mögel. Hennes egna tavlor stod överallt. Och alla verkade föreställa henne själv, med blommor och blad och stjärnor och regnbågar och fåglar som bodde i det långa, slingrande håret. Eftersom vi inte sa vad vi hette så blev vi omdöpta. Du fick visst något romantiskt namn som Krusidulla, Fjäderplym eller liknande. Men jag var svårare, sa hon. Mig fick Tom eller Bill döpa. Hon hade en resegrammofon och på den låg en LP-skiva som hon hade fått av Tom eller Bill. Ett spår på den ville hon absolut att vi skulle höra. Vi som hade gått så långt längs vägarna, vi kände väl till Woodstock. Jo då, någon musikfestival. Det stämde. Och hon berättade att låten handlade om att en halv miljon människor gick den sista biten till festivalplatsen. Och om att vi alla bestod av stjärnstoft som var miljarder år gammalt. Jag minns att du nös flera gånger och tittade dig runt på ett kritiskt sätt. Och ibland mötte min blick med en min som betydde att vi måste ut ur huset omedelbart. Men jag låtsades som ingenting. Jag satt där och insöp musiken som var hypnotisk, full av magi och glittrande stämningar. Sen gick vi ut igen till Tom eller Bill som nu hade tagit fram en jättelik systemkamera. Han hade en tunn liten cigarett i mungipan och han ville fotografera oss. Det kunde du knappast tacka nej till. Vi poserade på filten, smickrade förstås. På grund av klänningen jag bar döpte han mig till Mellow Yellow. Sen inträffade något otroligt besynnerligt, något som egentligen inte kunde hända och helt bröt mot naturens regler så som jag hade lärt känna dem. För mig och alldeles säkert även för dig var det lika underligt som om en enhörning hade uppenbarat sig under äppelträdet eller en stor diamant hade fallit ner från skyn. Tom eller Bill frågade nämligen mig om han fick ta några foton av bara mig, bland maskrosorna vid uthuset. Jo då, det fick han väl. Och jag följde med. Om ni vill veta fortsättningen så finns den i boken förstås.